Moderaterna kom med sitt förslag till ny politik också. 5 000 personer får invandra per år. Invandrare måste lära sig svenska och de måste anpassa sig efter svenska seder. Enligt moderatledaren har det mesta gått snett sedan 70-talet när det gäller invandrings- och integrationspolitiken. Våra beräkningar visar att det är 675 000 personer som är utrikesfödda som idag inte är självförsörjande. Många blir det aldrig heller. Till sin hjälp har Moderaterna haft riksdagens utredningstjänst som bland annat räknat fram siffran 675 000 för antalet invandrare som år 2019 inte var självförsörjande. En kommission bestående av politiker och experter har arbetat med förslaget till ny integrationspolitik för Moderaterna. Jag tycker att det är uppenbart att vi nu har vi har en stor segregation i Sverige. Vi har områden där nästan inga svenskar bor, där nästan bara invandrare bor. Vi ser skolresultat som är riktigt dåliga i de områdena. Vi ser sociala problem som vi inte trodde fanns i Sverige nästan, med stor trångboddhet till exempel. Dagens förslag innebär att Sverige ska ta emot högst 5 000 asylinvandrare per år, varav 1 900 flyktingar via FNs kvotsystem. Man måste ha godkänt i kursen svenska för invandrare för att få bidrag, och för att kunna få permanent uppehållstillstånd och senare medborgarskap krävs också att man klarar prov i språket och svensk samhällsorientering. Man ska inte få permanent uppehållstillstånd om man inte lär sig svenska och inte arbetar i Sverige. Hela idén här är ju att öka incitamenten för människor att komma i egen försörjning, att försörja sig själv och sin familj, att bli skattebetalare och att lära sig svenska. Men ni har valt att gå ut med det här nu. Kan man se det här också som en anpassning till Sverigedemokraternas politik och synpunkter? Den ständiga frågan om Sverigedemokraterna. Verkligen inte. Vi insåg att Sverige har ingen fungerande integration, har inte haft det på mycket länge. Det här är grunden till vad en ny borgerlig regering skulle kunna genomföra för att förbättra integrationen i Sverige. Ulf Kristersson skrattar bort det, men innebär det här att Moderaterna närmar sig Sverigedemokraterna? Det minskar i vart fall skillnaden i synsätt mellan partierna. Och idag föreslog Moderaterna också två nya mätbara mål för invandringspolitiken. Man ska kontinuerligt mäta hur många som blir självförsörjande och hur många som talar användbar svenska. Och Moderaterna använder allt oftare ordet anpassning när de pratar om invandring, i motsats till den gamla visionen om ett mångkulturellt samhälle. Men det är möjligt att den omsvängningen hade kommit ändå utifrån hur samhällsutvecklingen är. Det är svårt att veta, men det är klart, den här frågan om Sverigedemokraternas inflytande tycker Kristersson är jobbig att få jämt och ständigt. Ulf, tack så mycket. Samordningsnummer används för personer som inte är folkbokförda i Sverige för att underlätta kontakter med myndigheter. Kalla fakta har visat hur identitetskontrollen brustit och systemet utnyttjats för bland annat illegal arbetskraft och bidragsfusk. Idag presenterade regeringen flera förslag på regelskärpningar, krav på personlig inställelse för att få ett nummer och att sådana som upptäcks vara falska ska kunna strykas. Dessutom ska alla successivt avregistreras efter 5 år. Idag gäller numren för evigt. Oppositionen hade dock velat gå ännu längre och rensa hela dagens system för att sedan börja om från grunden. Har man ett sånt här nummer och vill behålla det, så behöver man dyka upp på Skatteverket och helt enkelt visa vem man är, så att de problemen vi läser om i media och hör om i media nu varje dag kring bedrägerier, polisens problem att utreda brott och så vidare kommer till ett slut. Men att radera all nuvarande information tror inte finansministern på. Det behövs ju för myndigheternas arbete, och där tror jag att Moderaternas förslag skulle riskera att försvåra för Skatteverket att ta in skatt eller för polisen i sin brottsbekämpande verksamhet. Det tror jag inte riktigt Moderaterna har tänkt på. Runt 1 miljon samordningsnummer har registrerats sedan systemet infördes 2000, men det är oklart hur många av dem som används idag. Regeringen betonar att inte alla utnyttjas för kriminalitet och menar att andra åtgärder krävs för att bekämpa brottsligheten. Jag tror inte man ska vara naiv och tro att de här samordningsnumren i sig är det som skapar brottslighet, utan det är människors vilja att begå brott. Den kommer att finnas kvar, och det ska vi bekämpa fortsättningsvis också. Efter vår granskning om hur så kallade samordningsnummer som ges till personer som tillfälligt bor i Sverige utnyttjas av kriminella, vill regeringen nu stoppa fusket. Idag presenteras ett förslag om att ge Skatteverket rätt att avaktivera nummer som är äldre än 5 år eller misstänks tillhöra en person med falsk identitet. Förslaget skulle innebära att nästan 700 000 av landets 900 000 samordningsnummer stryks.